känns hur bra som helst. Jag kan säga så här. Jag har varit tv-ledare här i 29 år. Och det vi har gjort igår när vi hade för första gången en hoppning här inne. Children Challenge med 12 stycken ungdomar mellan 12 och 14. Det var 2000 personer här och tittade på denna stilhoppning som pågick i en halvtimme. Jag vill säga att den upplevelsen är på all plats som allt jag har varit med om här i Falsterbo. Det finns också en extra förtjusning. Det är att jag menar att du brukar snacka med mig om banan och liksom kvalitet. Och berätta lite grann om den här banan som till för 5 månader sedan så var det här skog. Sen tog vi bort skogen och sly och allt vad det var. Lyfte upp stubbar och rötter. Jämnade ut banan. Bra stubbar och rötter i banan som täcktes med jord. Så det gick det som det har vuxit 2 månader och 3 veckor nu. Det är klippt 15 gånger. Det är som kvalitet så att det är helt otroligt. Det är ni i närheten. Det blir mycket körning. Vi har andra gångartshästar.